för två halvår sedan valde Miljöpartiet in i EU-parlamentet. Och ända sedan dess så har vårt folk i Bryssel hört av sig till mig nästan varje dag med små rapporter om hur det går till nere i EU. Och det är inte alltid jätteroliga saker man får veta. Det var ju naturligtvis ingen överraskning för oss att det finns, vad ska jag säga, en viss brist på transparens och demokrati inom EU. Det visste vi om, men vi visste faktiskt inte riktigt exakt hur dåligt det var ställt. Och ACTA-avtalet, handelsavtalet ACTA, är det bästa exemplet på hur EU fungerar när det är som sämst. ACTA har förhandlats fram i stängda rum, bakom dörrar där våra folkvalda parlamentariker inte har fått komma in och delta i samtalen. De som däremot har fått delta i samtalen, det är representanter för Hollywood, för filmindustrin, för musikindustrin. De tycker inte om, eller hur då? Nej, men alltså, beslut ska inte fattas på det sättet. Beslut ska inte fattas av byråkrater och av lobbyister. Beslut ska fattas av våra folkvalda politiker. Så vad ska vi då göra åt det här? Är det verkligen så hemskt att vi inte kan göra någonting? Är EU så stort och hemskt att vi kan stå här och frysa och ingenting händer? Det tror jag inte jag. Tror ni det? Jag tror att världen är kanske ganska rutten, men jag tror att vi kan göra den bättre tillsammans. Vi ska förbättra processerna. Vi ska se till att sådana här beslut, sådana här avtal och lagförslag ska fattas med transparens och öppenhet av våra folkvalda politiker. Världen lovar rutten, men vi kan förbättra den tillsammans. Vi ska slänga ut lobbyisterna ur förhandlingsrummen, för där skapar de hemma. Lobbyisterna ska skaffa sig något annat jobb. De ska inte sitta och bestämma över våra liv och begränsa våra rättigheter för att de ska tjäna mer pengar. Det ser så många glada ansikten och så många anonyma ansikten också dessutom. Tror ni att vi kan ändra det här? Jag tror att vi som står här idag har en jättefin möjlighet att bli de hjältar som ungarna kommer att läsa om i historieböckerna i framtiden. Om vi bara tar chansen. Jag tycker att vi ska göra det tillsammans. Jag är jätteglad över att se er här. Bli de hjältarna tillsammans med mig. Jag heter Anna Thorberg och är partiledare för Miljöpartiet. Tack för att ni kom och tack för mig. Tack så mycket, Anna Thorberg från Piratpartiet. Ja, det är lite strötid här emellan, så att vi tänkte höra se till så att vi blir hörda och kör lite ramser och värma oss lite genom att hoppa. Nu börjar ganska enkelt med det när jag kör med. Stoppa ACTA! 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 Stoppa ACTA!
Det är ACTA-avtalet. Och det är nu har påverkat.